Är Lena, som för första gången spenderat tid på tu man hand med Gunilla, är väldigt nöjd med besöket hittills. Och med provsmakningen avklarad börjar nu fruarna dela med sig av sitt förflutna. Men jag misstänkte att du hade varit fashionmodell. Ja, i New York. Då var jag först med Eileen Ford och sen så var jag med Elite John Casablancas. Har du också varit modell? Ja, precis. Jag har gjort lite allt med. Jag gör mest bikinijobb och liksom, kanske så här underkläder. Jag är inte väldigt lång, så det är inte fashionmodell. Mm. Och sen, ja, jag har gjort Playboy också. Så här Playmate. Här, ja. Det har du? Ja. Ja, hur var det då? Var det Hugh Hefner? Ja, han lever fortfarande. Han är ju liksom... Så visar du kroppen helt naken då, eller? Ja, för den tiden var det ju inne och hade, vet, så här, man skulle ha stora bröst. Liksom. Och då... Så du hade gigantiska då på den tiden? Ja, de var alldeles för stora. Jag tror Gunilla, eller så som jag uppfattar hela situationen, jag tror hon är lite så här, hon har väldigt mycket fördomar om det här. Hon har typ gjort Playboy eller du vet så här, ja, men kanske visat brösten och sådana grejer. Men jag tror att hon faktiskt tycker om mig som person, så att jag tror hon hade lite svårt att typ... Att hon hade de här tankarna, att hon tyckte det var kanske försäkligt. Jag vet, det kändes lite som att hon var lite så här, okej, okay, men vad ska jag liksom reagera på det här nu? För att det är ju viktigt att man drar en gräns. För annars så blir det väl annan typ av utvikning, eller hur? Men jag skulle liksom inte vara med i någon så här Hustler eller liksom någon sån tidning. Det är förfärligt. Ja, precis. Det är så att, förfärligt. Det är rena rama... Satanistiskt, alltså vad man håller på med Hustler, alltså det är nog riktigt, riktigt otäckt. Du har ju med väldigt unga människor att göra. De ska beskyddas, de ska inte exponeras och exploateras. Du tog du bort dina bröst sen då? Ja, faktiskt, jag förminskade dem. De är, ja. Alltså, jag har ju fortfarande, de är silikon. Fortfarande gjorda, men de är liksom mycket mindre. Ja. Och jag personligen skulle inte vilja ha karlar som sitter och dreglar över mina bara bröst, alltså, för det är ingenting jag skulle vilja göra. Om någon går för långt eller säger någonting, då jag är väldigt gullig tills, liksom, tills min gräns är nådd, då ser jag verkligen ifrån. Ångrar du någonting du har gjort? Jag tycker ju inte att man ska ångra grejer man gör, för det har ju gjort den till den personen man är idag. Mm. Men det är kanske grejer som jag inte är jättestolt över. Och som man bara, det där var väl kanske lite onödigt. Men som sagt, man ska nog inte ångra någonting. Och då ber man Gud om förlåtelse, så får man det. Du är väldigt varm och gullig och genuin. Du är välkommen när du vill komma tillbaka. Tack snälla, du är välkommen till mig också. Okej, då kommer jag nästa vecka. Då kommer jag nästa vecka. Nej, men självklart, jag skulle kunna bjuda hit Gunilla. Jag... på ett glas vin, liksom så här, det är lugnt, men jag vet inte riktigt om vi kanske skulle hänga jättemycket privat. Que tenga una buena noche. Buenas noches, gracias. Gracias por tu ayuda.